allihopa och välkomna till en ny video. Idag så är jag inte ensam. Vem har jag med mig? Hej, jag heter Sofia och jag kommer från Roomfulness där jag jobbar som ordningskonsult. Exakt, och det betyder då att du ska hjälpa mig att organisera i hemmet så att det ser, alltså bara att det blir lite lättare att leva. Precis. Eller liksom, är det så? Vi ska rensa, vi ska kategorisera alla dina saker och sortera och sen förvara dem på ett strukturerat sätt. Som känns hållbart så att du kan hålla den här strukturen även exakt i framtiden. För det känns så här, man har så jäkla mycket grejer. Alltså vi kommer ju köra liksom kök, badrum, sminklåda, garderob, lite så. Alltså det, så mycket som vi hinner. Och man har ju så mycket grejer. Men det svåra är ju just att allt ska ha sin plats. Och att det ska hålla sig fint. Och att man också hittar. För att ja, det är i alla fall det största problemet hos mig i garderoben. Sen precis, i köket har jag inte lika mycket grejer. Så ja, det blir väldigt intressant vad du gör i mitt hem det idag. Det ska bli jättekul. Mm. Så vart börjar man egentligen? Vi börjar med att ta fram alla grejer som du har i köket, tycker jag. Vi ställer fram allting på ditt bord för att få en bra överblick av vad du har. Och kunna dela upp det i olika kategorier. Åh, herregud. Ja. Vi börjar där. Nu kör vi lite before pictures. Den här delen utav videon är i ett samarbete med Desenio. Och ja, det här gjorde jag ju för typ ett år sedan. Fixade de här otroliga tavlorna och motiven. Men jag tänker att vi måste göra lite mer färgglatt här inne. Alltså jag bara så här, kläderna jag har på mig är oftast väldigt färgglada. Och då måste ju även liksom mitt hem också spegla detta. Så vi ska helt enkelt byta motiv i sovrummet. Vi ska helt enkelt byta motiv i sovrummet, vardagsrummet och i köket. Så jag har ju då valt ut motiv. Och alltså det är ju så himla lätt på Desenio. Och det är ju då att man kan göra den här tavelväggen på hemsidan. Så att man kan se hur motiven passar ihop och man får liksom hjälp med hur tavlorna liksom kan sitta. För det här hade ju inte jag kommit på själv. Den här konstellationen av tavlor. Så hjälp, det är svinbra. Så jag tycker vi börjar att göra här i vardagsrummet. Glöm inte att använda koden 40johanna för att få 40% rabatt på alla motiv som inte är på rea. Det gäller inte på ramar. Här, vad bra motljus du blev. Då har vi alla motiv. Thank you. Det här är ju alla papper. Ja. Oj. Ja, då måste vi kolla vad det var som var, skulle vara här. Det har jag ju skickat till dig. Här i vardagsrummet så kommer det se ut så här.
Så det är lite färgglatt, lite mindre färgglatt, lite olika. Har jag två av samma sort? Men gud! Nej. Nej, du har... Det var sjukt. Ja. Ah, ja. Man är ju aldrig i samma rum samtidigt. Men bara konstigt att... Det kanske ger någon fin känsla av samhörighet. Men alltså, så jäkla sjukt. Okej, de här då. Ja, okej. Okay. Men kommer det vara, det kommer vara ungefär... Exakt. Ja. Oj, vad intressant. Jag hade en tanke på att förvara kryddor här istället för här. På en snurrbricka. För att du ska kunna få plats med dina kastruller och så. Men så såg jag att de... Det är inte skjutsingen om de ens får plats här ändå. Nej, liksom. Typ inte. Eller hur? För att den här är ju för bred. Ja, då måste den ju ligga eller liksom. Alltså, oj. Ja, den går ju inte in här ändå. Nej. Då kanske de kanske får vara kvar i spisen. Ja. Eller i ugnen menar jag. Ja, alltså det funkar ju. Så ofta använder vi faktiskt ugnen. Frukoststation här då till exempel. Att man har kaffet och teet och så. Där. Ja, och kanske absolut. Någon liten bröd korg eller någonting. Ja. Nej, men för att om man tänker lite mer snarare än att så här, koppar ska vara där, glas där, kaffet där och brödet där i olika kategorier, att man samlar ihop det som man brukar använda vid samma tillfälle. Typ wow. Vid frukosten så behöver du inte gå i massa olika skåp för att hämta allting utan du har allt på ett ställe. Det låter helt sjukt och någonting som jag aldrig skulle ha tänkt på själv. Mm. Så absolut. Det är bara, ska man ha brödrosten där också för att allt kök... Om du brukar använda den. Ja, så den skulle vi kunna där nu. Ja, så skulle vi kunna ha den här. Så blir det ditt lilla frukostskåp. Så kan vi utnyttja det här utrymmet också. Ja, alltså det känns ju bara weird. Alltså att de har, att det är så mycket varing här egentligen. Ja. Ja, men det var en tanke bara. Jättebra. Nej, men alltså, usch. Förlåt, men det här var inte gott. Det var så konstigt. Ja, men gud. Men då kan man slänga den om man inte gillar. Det kan man. Man kan det. Man det bör. Okay. Jag bara, just nu har jag ingen sån här matsortering för att jag hittar inga sådana där påsar. Ika länge. Allt hamnar här. Gost. Inte bra heller. Det här är ju katastrof. Ja, jag fick en massa tvättmedel som tog över hela mitt städskåp. Mm-hmm. Så jag får liksom inte plats med min sortering. Nej. Så det är en katastrof. Ja, men då är det här drinkar och det här till kaffe. Okej. Okay. Och det här var inte heller god. Ska du spara den om den inte var god? Tänker du? Eller? Men det känns så himla sjukt att bara slänga en sån här stor som så här 0,7 liter
chai-te. Men den hade så jäkla konstig smak. Mm. Om inte du vill dricka den så behöver du inte ta i ditt kök. Så kan du ju fundera på att du ska slänga den eller ge den till någon. Kommentera här under. Nej, ska jag. Ja, nej, men den kanske borde slängas då. Ja, men ja, då lär jag hälla ut den här. Mm. Eller vart? Vaska den. Ja, vart häller, det är ju inte olja. Så det nej, det är bara hälla ut. Vill du se? Gud, det luktar gott här i alla fall. Kan man ta bort den här soffan? Det var någon som sa, blandare med mjölk. Mm. Men jag bara, det är ju mer att man ska ha kaffe. Jag kan ju inte bara sitta och dricka mjölk. Och eller varm mjölk med chai tesirap. Det blir askonstigt. Men det sa någon var gott. Är det inte så de gör på kaféerna? De hur gör? Skummar mjölk, ja, hur gör och blandar med den där. Mm. Men... Jaha, så man ska inte ens ha kaffe i den här? Nej, ska jag spara det här då? Det är inte chai-te-säsongen då. Det var ju vintras. Men gud, det var ju därför det var äckligt. Du hade det i kaffe? Jaha, ja. Okej. Okay. Man säger ju chai-latte. Ja, ah, precis. För latte ja. Betyder ju mjölk på italienska. Oh my god. Ja, då... Det är mellan. Sen finns det en som är halva höjden. Var kom de härifrån då? Clas Ohlson. Clas Ohlson? Yes. Och de är så här lufttäta. Så det håller sig fräscht liksom. Mm. I. Jättebra. Men då kan vi köra typ ris i den här då. Mm. Men gud, då kommer det så här, då kommer man ju vilja fylla på alla de här grynorna liksom. Mm. Det är ju också en grej på TikTok. Att man så här, fyll mina lådor med mig eller så där. Och det är ju super satisfying. Ja. Så det kanske man kommer göra. Hur länge har du jobbat som vad kallas det? Jag har sagt organisatör. Ja, men det är ju ett bra ord. Ja. Alltså ordet kommer ju från engelskans professional organizer, men det låter ju lite krystat. Ja. Så många som säger ordningskonsult eller organisatör eller ordningsspecialist. Mm-hmm. Och det har jag gjort i ett år ganska exakt faktiskt. Jag jobbade som jurist i många år innan. Men det är liksom alltid de bitarna som jag har tyckt varit kul med att strukturera upp. Liksom. Ja, precis. Mm. Och det kan vara, alltså dels då fysiska saker, men även mer i arbetssätt. Mm. Ta fram processer och lathundar och effektivisera den miljön man är i, vilken den än är. Ja, det går ju liksom överallt. Ja. Alltså. Mm. Det där är ju så sjukt irriterande. När man har en låda som det är svårt att hälla ur. Exakt. Det problemet kommer du inte ha längre. Oh my god, nej. Nej men alltså. Wow. Nej. Det är någonting grönt här i. Nej men det är nog paketet som har färgat av sig på havgrynen. What? Ser du? Ja, det är blått faktiskt. Jo. Vad bra. Ska jag slänga det här? Vad skulle din mamma ha gjort? Gud, min mamma hade nog tagit bort det som var grönt. Eller blått. Gud, det är asmycket. Under sidan. Gud, den här lampan är så bra. Det här är de godaste. Jag vet inte ens vad det här är. Det var, är det morötter? Nej. Jag vet inte. De här är svingoda. I alla fall. Bulgur med rostade nudlar är det. Absolut inte morot. Never ending. Ja. Mitt hem är alltid, jag har alltid olika projekt
på gång liksom. Vad är det för projekt nu då? Ja, men nu håller jag på, jag har precis gjort om gästrummet och ställt in ett skrivbord så jag kan ha det som hemmakontor. Aha. Så då håller jag på med mitt dokumentskåp och försöker fixa det på bästa sätt. Med alla så här, hur man ska förvara alla papper och kvitton och ja. Sådär. Det måste också vara så satisfying, alltså göra liksom ett kontor med så här härliga. Så om man vill liksom ta hjälp av dig, hur går man tillväga? Man kontaktar mig på mail, telefon eller Insta. Okej. Okay. Man kan kolla på min hemsida. Så kan man få se lite exempel på jobb som jag har gjort tidigare. Lite före och efterbilder. Det finns även på mitt Insta-konto Roomfulness. Mm-hmm. Men det är bara att slå en pling liksom, så kan man prata lite. Helt förutsättningslöst. Precis. Och se vart det landar. För ibland kanske man inte känner så här, gud jag behöver hjälp med alla utrymmen så som jag behöver nu. Mm. Utan man kanske bara behöver, ja men precis, i köket. Det känns väl som att det oftast är liksom någonting man behöver hjälp med. Ja, och även eller garderob. Garderob. Ja. Exakt. Så även så här, ja jag vill ha hjälp med garderoben. Mm. Så kan du hjälpa till med det. Ja, ja. Det är helt upp till kunden. Och vad kostar det? Det är lite olika beroende på hur stort jobb man beställer. Mm. För alltså om jag ska organisera ett helt hus då kanske man får lite rabatt och sådär. Mm. Okay. Så man får kontakta mig för att få en offert. Mm. Men det som är bra att veta är att det är 50% rutavdrag på mina tjänster. Men alltså jag fattar inte ens hur det där fungerar. För precis, du får, eller hur blir det? Får du tillbaka? Om jag tar 1000 kronor i timmen, låt oss säga, av dig. Så kan jag ansöka om det här utavdraget hos Skatteverket. Så du betalar bara mig 500 och sen så får jag 500. Från staten. Ja. Jaha! Då förstår jag. Det är svinbra. Ja, det är så snyggt. Så bra. Bra. Då ska vi ta tag i det här frukostskåpet och se om vi får till det. Frukost. Då har jag en plan. Flaskor. Så då är det vinäger, olja och sojor. Mm. I tre. Svinbra. Det ser så luftigt ut också. Mm. Jätteskönt. Typ verktyg eller lite såna random grejer, hushållsgrejer. Ja, du ser. Alltså det är även någon typ av medicinskåp eller kommer du ha det i badrummet? Nej. Nej. Det tror jag inte. Jag måste öppna skåpet. Sen. Ja, så det är lite olika grejer här. Grejer som man har liksom ett städskåp och annat. Det var det, någon tyckte att jag var ganska äcklig tydligen. När jag hade såna här saker. Och den här. Och de tyckte inte att man skulle blanda så här toalettartiklar med
sånt här fat. Jag bara, jag använder den här fatet kanske en gång per tredje år. På tre år. Mycket möjligt. Nu undrar jag om man hör henne gå ut på målen i micken. Ja, det var himla mycket tvättmedel alltså. Du får inte plats i en sån. Du menar Grumme? Ja. Ja, det var det som kom i bud. Alltså så himla konstigt. Perfekt. Då kan nu kissar vi... Nu kissar min granne. Hörrni. Ja, jag vet, det är helt sjukt. Alltså hur hård strålar har man? Att det var rätt på sådär. Och sen snart man slänger igen den. Men nu svartar henne. Där. Jag vet. Det är där liksom. Ja, det är hon. Och eventuellt, men alltså jag vet inte hur jag ska fixa en till kamera. Är det klart. Här har vi då städskåpet, hur det ser ut nu. Så det är mycket mer rymligt. Liksom. Det är massa lådor istället. Och här har vi lite random. Det fanns så mycket utrymme kvar. Först lite städprylar högst upp som är lätt att komma åt. Här har vi lite trasor. Och sen så har vi mina vitaminer och lite tabletter. Och här har vi då ljus och lite tvättmedel. Och Grumme, allt det där, just det. Men jag får liksom plats med väldigt mycket här inne. Jätteskönt. Och så går vi vidare till, vart hamnar vi nu? Här bara snurrar runt. Ja, vi kör här borta. Mina kryddor. Det är lite som det var innan, men jag fick en liten låda där som gjorde stor skillnad. Och sen har vi utrymmet ovanför spisen som är nu lite så här kaffe och te-station. Alltså så... bra att använda det till det. Och här har vi bara massa så här lådor och diverse. Ja. Vi hade inte gjort så mycket med mina tallrikar och så då. Och här är typ samma som det var innan. Och också här är typ samma som det var innan. För jag har ju inte så mycket grejer. Här fick jag lite de här indelnings...
grejerna som ligger där, de gråa som gjorde, det var väldigt skönt. Men alltså här, det är så satisfying att bara se allting ovanifrån på det här sättet. Alltså är besatt. Det är så lätt att bara hitta allting och ja, så mysigt. Här hade vi också då, hon hade tipsat om Sofia då, om det här kärlet och träpinnarna. Och sen så såklart ett svenskt tennkruka där. Med basilika. Nu är vi i badrummet. Man bara tvättat mina skor. Men ja, en ny papperskorg. Från Åhléns. Och sen den här från Ikea. Som håller papper och så vidare. Sen hängde jag upp av min handduk där på sidan. För att jag har ingen handdukstorkare eller någonting. Oj. Sen har vi mitt fantastiska skåp från Firm Living. Så här har vi allt organiserat. Lite efter rengöring, serum och oljor. Lite kroppsvård och bus. Och sen liksom moisturizers. Och här då hade jag glas förut på de här hyllorna. Men nu är det då samma som kaklet. Och bara, ja. Nu går vi till sminket. Så här har vi då krämbronsers. Och vanliga bronsers. De här containers, alltså så himla himla bra från Clas Ohlson. Så här har vi då staplat dem lite ovanpå varandra. Ja, och så får jag plats med borstarna som Anna såg på liksom bordet tidigare. Så liksom alla råser och highlighters ligger där. Här är alla setting sprays och puder. Där har vi ännu mer, jag har väldigt mycket löspuder. Sen har vi concealers och under lite så bibsticks. Och sånt lite lättäckande. Där innanför har vi primers. Vi har foundations. Ögonbrynsprodukter. Och sen lådan nedanför har vi alla ögonskuggor. Som också är, ligger i sådana containers som man bara får lyfta lite på. Men det är ja, mycket mer årlig. Jesper. Så det är dagellacken. Oj. Och sen går vi här till... Alltså ja, jag ska ju liksom åka iväg idag när jag spelar in det här. Så jag bara, vad toppt och härligt det. Men det är verkligen sån ordning och reda. Så här ska det vara en massa frukt. Här ska det vara en massa grönsaker. Liksom sorterat och härligt. Där uppe ligger någon random bacon. Men att det är de här små lådorna som gör det så himla himla enkelt. Så det, ja, blir så snyggt. Nu har ni då sett hur Sofia då har valt att organisera i hela lägenheten. Var det svårt? Vad var det svåraste? Alltså det var vissa bitar som var lite kluriga och nya för mig. Mm. I köket så var det överraskande nog för att det var ganska lite grejer. Ja. Jämfört med vad jag är van vid. Ja, i och med att jag bor själv. Och sen, jag bor bort här ett år, men det är typ ingen anledning. Men det känns som att man nyss har typ... Alltså rensat, så det är därför det är inte så mycket saker. Men dels det, och sen är du lite yngre än vad mina kunder brukar ha. Jag har ofta kunder som har liksom stora familjer och då samlar man ju naturligt på sig mer saker. Mm. Så utmaningen var ju att sortera dina saker i kategorier, för att ibland fanns det bara en sak exakt av varje kategori. Ja. Men det är ju ett lyxproblem, för du har ju fått mycket space över det. Exakt. Så det, och sen var det då en helt annan grej med sminket, för därför har du fått för mycket grejer. Ja. Men då har du tittat på det. Jättekul. Ja. Så om ni har liknande problem, att ni antingen då har för lite saker och inte vet hur ni ska organisera det, eller om ni har för mycket saker och heller inte vet det, vart kan man kontakta dig? Ni kan kontakta mig på Instagram, jag heter Roomfulness. Min sida heter roomfulness.com. Där kan ni också gå in och läsa om mina tjänster och hitta mitt telefonnummer och mailadress också. Ja, det blir svinbra. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Och glöm inte att jag heller använder min rabattkod inne hos Desenio, som är då 40johanna. För att få 40% rabatt på alla posters, men inte ramar eller personliga saker. Jag vet inte hur det kommer på. Ja, så ses vi i nästa video. Hej då!